måste inte i. Tja! Och välkomna tillbaks till en ny video! 100 000 K. 100 000 har kollat. Är det inte häftigt? Va? Här, give me five! Energi! Hallå och välkomna tillbaks. Nu är vi uppe i avsnitt 20. Det är helt otroligt. Och som jag sa nyss, över 100 000 var det igår som jag tittade på det här. Och det är så roligt. Och jag tycker det är så kul att hålla på med det här. Vad tycker du? Ja, Nelly tycker också det är roligt. Men det här avsnittet så tänkte vi... Ja, först vill jag säga lite så här, kommentarer som man har fått och sånt där. Det är ju... Såklart när det är fler människor, när det händer saker, när det är manus så blir det ju mer. Vi har ju det här Serbien-avsnittet som, ja, det är nästan uppe i 25 000 som tittar på det nu. Det blir ju mer och vi ska försöka göra mer än sånt. Kanske när jag sitter i en pool och surrar är inte lika roligt, jag vet inte. Ja. Men nu är vi ju 3 här i alla fall. Enzo, Nelly och jag. Sen tänkte jag att vi skulle... titta lite på några klipp som har varit. Och då kanske framförallt för er som inte har tittat på den här kanalen. Vi tänkte gå igenom några klipp idag. Och kommentera lite dem. Och det här är populära klipp och sådana som vi gillar själva då. Men vi börjar med den här Enzo och Vino. De var ute. Vi var ute på ett fält. Linus var med. Och då kör ju Vino över Enzo. Men titta på det här. Men man är ju lite orolig så här att han ska köra över honom. Han väger 2 kilo och den här väger 53. Vad gör ni nu? Kom här. Här, Vino. Kom. Oj, nu kör de över honom. Så. Ja, det där var ju, tycker jag, inte så farligt. Men framförallt på TikTok så har folk reagerat på det här. Och så det får man inte göra och det är farligt för hunden. Och man kan inte ha de här 2 hundraserna tillsammans. Men det kan man ju faktiskt. Det fungerar ju jättebra. Det har inte varit några större problem. Nej. Det var det här klippet. Sen så har vi också när det var slutspel i hockey, Brynäs. Jag och Nelly var uppe på Hovet och Brynäs tog sig upp i SHL. Då började ju först du gråta och sen jag också. Och det har varit en sån här jätteboom av det på en shorts där. Många, och den snurrar faktiskt fortfarande lite grann. Det är roligt. Och sen var det kommentarerna. Ja, det är många kommentarer klart. Hockey, ja. Men vi tittar på den. Nu kommer tårarna. Eller så är det så. Ja, man blir lite sentimental nu. Man tittar på det här. Det är... Ja, är det fake? Nej. Ja, nej, men det är fint. Ja, vi hoppar vidare. Sen kommer vi till det absolut fetaste, största klippet som har varit. Och det är när jag är nere i Serbien och pratar om Volvo. Jag sågar Volvo ganska ordentligt här om ni tittar. En gång hade jag Volvo, det var som åka traktor i motorvägen. Nej, fy fan, nej, jag gillar inte det. Det är jävligt skumt. Alltså, jag försökte verkligen. Jag tycker det är skönt med hundarna och sådär. Men när man ska åka mer än 5 mil, då är det inte kul alltså, med Volvo. Ja, jag tycker inte personligen att det här är så himla farligt. Men det är många som har tagit illa vid sig. Framförallt på TikTok, där snurrar den här fortfarande. Jag tror det är 110 000 som har tittat på det här nu. Och ja, det är kommentarer. Folk blir arga och upprörda. Och det var ju liksom inte meningen. Det var ju bara ja, jag kände lite så. Och vi har ju varit i Kiruna nu. Och vi har ju åkt BMW. Ja. Det har ju gått bra. Ja. Ja, nej men skämt åsido. Den är populär den där. Sen var jag och köpte den här BMWn nu för ett tag sedan. Och då var Linus med och filma och då sitter jag och diskuterar lite här med säljaren. Vi tittar på det. Vart åkte du med de här 29 milen? Nej, men jag åkte ingenstans. Jag åkte ju bara hem från Gävle där jag köpte den. Ja, det är ju den här husbilen och det där. Och det har ju hänt 2 gånger att jag varit nere där och sålt en husbil för läsna. Men jag åker aldrig någonting i mina husbilar. Så vi har ju bestämt en sak nu. Vad har vi bestämt? Att du aldrig mer ska köpa en husbil. Vi ska aldrig mer köpa en husbil. För det blir inget bra. Det blir bara stående.
Vad var det? Just det, den dörrmattan blev stulen när vi bodde på camping en gång. Ja just det, vi har ju bott på en camping en gång. Exakt. I Stockholm. Sen var ju jag och Linus nere i Halmstad och träffade Peter Wahlbeck. Och de snurrar verkligen de avsnitt, de snurrar fortfarande. Men jag tänkte vi skulle titta på de 2 bästa klippen där tycker jag. Brandskadade grejer då. Ja. Alltså, och jag skämtar ju om det liksom att man kan köpa brandskadade dildos. Ja. Till och med det. Ja. Liksom, vad ska vi göra med dem? Nej, Ullared, ja, där. Det går att sälja. Får jag lov att köpa? Ja, för fan, kärring. Köp dildos. Ser du inte de ligger i korgen? Det står ju 3 för 1. Och sen är det här med solglasögon. Och det är också lite B att ha solglasögon. För det är ju klart att det är lätt att man döljer. Men jag menar, det var ju det att den här figuren, Dragan, han skulle ju ha då hår på bröstet och så skulle han då vara lite så här. Jag ska säga det en sak. Du vet det här att han har den här stilen. Du ska veta en sak jag säger till dig. När jag ser den här konsten. Jag ska säga till dig. Man tror kanske att jag inte kan mycket om tavlor. Men jag kan jävla. Jag har studerat på Belgrad konstmuseum. Ja, det där får man ju lite sådär brännskadade dildos. Men ja. Och sen förvandlingen där tycker jag är häftig från Peter Wahlbeck till Dragan. Som för övrigt är min stora idol och har varit när jag var i 20-årsåldern. Så det var jättekul att göra det där avsnittet. Och enligt rykten så är han på väg hit ikväll också. Vi ska äta sushi va? Sushi, just det. Peter Wahlbeck är vegetarian för övrigt. Så han äter väl inte fisk då. Det är en annan sorts sushi! Någon sorts... Ja. Så varför var det men de avsnitt tycker jag själv personligen har varit väldigt roliga. Sen så har vi ju varit vi var ju i på Liseberg också. Och då vann ju Nelly till slut. Jag tänkte vi skulle titta på det här klippet. 46. Jag vann! Ja! Sprang runt hela dagen, ingen vann någonting. Sen slänger vi fram kamerorna och talar om att vi har en YouTube-kanal. Då vann du direkt. Du tror inte att det har med det att göra, men jag tror den här Mårten eller vad han heter. Jag tror det var något, han trycker på någon knapp där och så pang. Du kommer få så jävla många namn. Ja, men man trycker på någon knapp och sen så blir det bara, ja. Så vann du. Men du vann i alla fall, hur som helst. Ja, sen ett klipp till. Vi var ju uppe i Norrland nu och spelade in förra veckan. Och det här, när vi pratar om den här fågeln som flög in i bilen. Titta här på det här får ni se. Ja, en fågel. Jag sov så jag vet inte riktigt vad som hände. Men det var en fågel som flög in i bilen. Hackspett. En hackspett. Var en hackspett? Jag vet. Det var en stor fågel. En örn. Ja, det var ju så att det var ju ingen örn som flög in i bilen. Men den här har verkligen flugit som en shorts här. Så det är Flugig. Ja, just det. Den har flugit. Ja, nej, men den har flugit den här och den verkar lite populär som shorts. Och det var en fladdermus eller någon liten, jag vet inte. Pillimit? Vad heter det? Ja, bofink. Nej, men det var en fladdermus eller en bofink och det var några fjädrar i grillen. Men det var ju roligt det där då. Ja, men det var lite summering av vad som har hänt på de här 19 avsnitten innan då. Och nästa vecka så drar vi till Serbien och kommer filma Drinska Regatta. Det kommer bli riktigt coolt. Övrigt jättetacksam att så många tittar och jag tycker verkligen det här är skitkul. Filma, redigera, akta på hunden. Jag tycker det här är superroligt. Så får vi se var det tar vägen. Men jag tror jag ska ge det ett år i alla fall nu så får vi se. Och du är ju med på tåget, eller? Tåget? Vad var det mer? Sen tycker jag att ni ska droppa en fet kommentar. Eller? Ja. Våran, vad heter han? Krippa la kräfta. Han kör alltid droppa en fet kommentar. Så vi tycker att ni ska göra Så det. efter ni har kollat på den här kanalen
Kolla på Krippa. Ja, gör det. Kolla in Krippa, där får ni se. Ni kommer skratta. Ni kommer skratta och han har flow. Tyvärr så är det mycket sågningar, det är där det handlar om. Det handlar om att såga folk. Och jag har ju bara sågat Volvo hittills. Ja, sen de här tröjorna som ni ser här. De har vi ju haft lite så här utlottningar om man kommenterar. Och jag har faktiskt ett gäng kvar här. Nu finns det mycket i grönt här. Gröna färger, vi ska se här. Whoop. Så det finns gröna, det finns mer här. Men det är mest large, kanske XL och small. Men det finns kvar, så kommentera så får ni såna här också. Eller om ni vill ha några, det är bara att kontakta mig på något sätt. Så får ni såna. Lägg en fet kommentar. Ja, men jag vet inte, har vi något mer att tillägga? Ja, fortsätt kolla, det är superroligt. Häng med bara, det kommer bli galnare och det kommer bli bättre. Och jag hoppas ljud och allt känns bättre, vi blir bättre. Allt blir bättre, kamerorna, vi har köpt massa nya kameror och grejer. Så, Vi kör dessutom med Krippas kamera. Krippa kör samma. Vi kör samma, vi har blivit influerade av honom. Exakt. Just det, Serbien har jag nämnt, vi kommer dra dit. Det kommer bli både blött och häftigt avsnitt, så det är verkligen på. Det kommer nog släppas om 1,5 vecka ungefär. Men jag känner mig rätt nöjd. Hur känner du? Jo, nu ska jag dra till Ica och shoppa. Nu ska vi dra till Ica och Så ha det shoppa. bra. Ha det bra. Hej då. Trevlig helg eller vad det nu är. Hej då.